Hej, jag heter Kelly Odell från Astrakhan strategisk utbildning. Har ni någonsin funderat på varför medarbetare kan agera emot sina egna intressen? Häromdagen träffade jag en chef som höll på med en större förändring i sin verksamhet som egentligen gick ut på ett enda arbetssättet med en del av deras dokumenthantering. De hade vissa delar av sitt arbete som var väldigt pappersbaserad med checklistor och mallar och formulär som medarbetare höll på med. Och allt det här skulle gå över till ett IT-baserat system där man jobbade i systemet. Och det här resulterar i mycket enklare arbetsuppgifter för medarbetare, högre kvalitet i arbetet, möjlighet att jobba lite var som helst ifrån. Man behövde inte ha sina papper med sig överallt. Och ändå så var det många medarbetare som inte ställde upp på den här förändringen. Och chefen sa så här: Kelly, det här är så påtagligt, tydligt, en förbättring, en förenkling för medarbetare. Det här är bra för medarbetare. Varför ställer de inte upp? Varför vill de inte göra någonting som är i deras eget bästa intressen? Jag tänker försöka förklara det här genom att gå in lite grann på OBM, Organizational Behavior Management, och titta på två viktiga begrepp. Den ena är en modell som heter ABC-modellen och den andra är just någonting som kallas för konkurrerande beteende. I tidigare videoklips har jag pratat om någonting som inom OBM kallas för ABC-modellen. Jag pratat om att för varje beteende, om man vill ändra beteende, så finns en aktiverare som handlar om instruktioner, liksom tryck från chefen och sånt att ändra beteende. Det finns själva beteendet som är B och sen finns det C som är engelska konsekvenser. Och ABC-modellen säger till oss att 80% av beteendet är påverkad av konsekvenser och bara kanske 20% av det här som vi skulle kalla för aktiverare, som initierar förändringen. Trots det så de flesta verksamheter lägger mer, typ 80% på aktiverare och bara 20% på konsekvenser. Och det har jag varit inne på tidigare, men jag tänkte, ponera man gör ett bra jobb, man har jobbat bra med tydliga instruktioner. Man har väldigt klara och tydliga och fördelaktiga konsekvenser med beteendeförändringen. Och ändå gör inte individen den förändring som man skulle vilja, som man hoppas på. Varför agerar de emot sina egna intressen? Varför gör de inte det här trots att det skulle vara så bra för dem? Ja, då kommer det in någonting som vi kallar för konkurrerande beteende. Det här är inte det enda beteende de har i sin tillvaro. Olika beteende konkurrerar. Och om flera konkurrerande beteenden har fördelaktiga konsekvenser för mig, så väljer jag vilka av de här konsekvenser som är mest tilltalande. Och jag skulle vilja göra en liten experiment. Jag skulle vilja att du tänker dig att jag ger dig ett val. Du kan välja mellan att få 100 000 kronor i handen eller 1 miljon kronor i handen. Vilket väljer du? Jag tror valet är ganska enkelt, eller hur? Vem skulle inte vilja ha 1 miljon istället för 100 000? Så det valet är ganska enkelt. Ponera att du hade en uppgift och uppgiften krävde ungefär samma insats. Du gör den här insatsen här och du får 100 000 och här får du 1 miljon. Det skulle vara ganska enkelt att förstå. Men låt mig komplicera här lite grann. Du får 100 000 i handen nu. Du får 1 miljon i handen om 20 år. Vilken väljer du då? Och genast blir det mycket mer komplicerat att tänka ut. Man kan säga, men 1 miljon är helt klart mer än 100 000. Men då väger in andra saker. Är hur mycket är 1 miljon värt om 20 år? 1 miljon idag är värt mycket mer än 1 miljon om 20 år. Om man gör en beräkning på värdet av 1 miljon om 20 år idag, så kanske man hamnar på runt 150 000 kronor.
Det vill säga om du investerar 150 000 kronor i något som gav en avkastning på kanske 10% över 20 år så skulle du ha ungefär 1 miljon. Så värdet av 1 miljon om 20 år kanske inte är mer än 150 000 idag. Men å andra sidan 150 000 är fortfarande 50% högre än de 100 000 du kan få i handen just nu. Så varför skulle du inte välja det? Ja, det kommer en andra övervägning. Jag kanske inte lever om 20 år. Det kan vara andra saker. Jag vill hellre ha roligt nu ändå. Och här kommer vi in i någonting ganska viktigt. De flesta människor, det är ganska inbyggt i vår psyke, att allt annat lika så föredrar vi den fördel, den benefit vi får nu över en fördel vi får senare. Allt annat lika så vill vi maximera vår välbefinnande nu och inte sen. Om vi vill att någon ska skjuta upp sin nyttomaximering, det vill säga att de ska skjuta upp sin drift att ha det bättre nu, så måste uppsidan vara väsentligt mycket högre för dem i framtiden. Nu, jag tog exemplet med pengar och jag menar inte pengar är det som motiverar oss. Det var bara ett enkelt sätt att beskriva det här. Men i en beteendeförändring så behöver vi fundera på vad är de konkurrerande beteenden. Jag tar en exempel. Ponera att ni vill att jag ska lära mig ett nytt arbetssätt som för verksamheten är mycket mer kosteffektiv. För mig på sikt kommer det vara enklare för mig. Det kommer att göra att jag lägger mindre tid på mer tråkiga administrativa arbetsuppgifter och får mer tid för det intellektuella, stimulerande och kreativa arbete. Kruxet är att det är rätt så ansträngande för mig att lära mig det här nya systemet. Det kommer att ta mycket arbete från mig och mycket tid att behärska det här nya arbetssättet som kanske innebär inte bara nya arbetssätt men nya system att jobba med. Så det är rätt stor ansträngning. Så då kan vi titta på vad är det för konkurrerande beteende. Ett beteende är att lära sig det här nya arbetssättet. Men det andra beteendet fortsätter att jobba med det jag gör nu. Vilken av dem ger mig störst belöning? Ja, om det inte finns några andra konsekvenser så det jag jobbar med nu ger mig störst belöning. Det ger mig visligen kanske lite mer administrativa uppgifter och lite mindre tid för det kreativa arbetet. Vilket jag skulle inte ha något emot om jag hade. Men priset för att få den möjligheten är så högt för mig att jag nöjer mig med hur det är. Det vill säga att jag upplever den största stimulansen, den största belöningen eller största fördel för mig är att behålla det befintliga beteende. Så uppsidan för att den lär sig det nya beteende är för lite. Konsekvensen är inte tillräckligt för delaktig. Och då kommer vi tillbaka till ABC-modellen. Hur skulle vi kunna göra för att konsekvenserna är mer fördelaktig för mig att lära mig det nya beteendet? Det kan vi göra genom att ha mer negativa konsekvenser för mig i nuläget om jag inte ändrar mitt beteende. Eller mer fördelaktiga konsekvenser med att lära mig det här nya beteendet. Så jag tror att det här är en väldigt viktig punkt att tänka sig på. Jag träffar människor väldigt ofta, projektledare, chefer, andra som undrar liksom, det här är så klockrent, det blir så mycket bättre, varför gör de inte det? Då måste man tänka på, identifiera vad är de konkurrerande beteenden. Om du tycker att det är intressant så skulle jag gärna uppmuntra dig att gå in på astrakhan.se och läsa mer om vår OBM program. Jag tror att du kommer tycka det är väldigt intressant. Tack för att du lyssnar. Om du är intresserad av detta eller något annat i vår utbildningsprogram på Astrakhan, gå gärna in på astrakhan.se. Jag hoppas jag ser dig i klassrummet snart.